Så låt mig presentera Thomas Öberg. Hej. Hej. Alltså, man måste... Publiken brukar alltid vara nervösare än den som står på scen när man är i Sverige. Jag vet inte varför det är så, men ni verkar ganska sköna allihopa, så det är bra. Ja, jag har spelat i Bob Hund alldeles för länge, kan man tycka. Vi bestämde oss från dag ett i bandet att vi skulle dela på alla intäkter vad det gäller text och musik. Och musik som vi framför live på scenen. Det är oavsett om det är jag eller någon annan som har skrivit varenda ord eller har gjort varenda gitarrsling, eller om någon bara slår på en cymbal på en inspelning, så delar vi lika allihopa från dag ett till idag. Då jag tänker ändra allting. Nej, vi kommer fortsätta med detta. Ja. Vi har alltså hållit på i 25 år. Och när man har hållit på i 25 år och jobbar i grupp där alla ska försöka ha sin röst med och få lov att säga vad de tycker och tänker och känner, så inser man att när man jobbar i grupp så ska man inte få sin vilja igenom. Det är inte meningen att man ska få sin vilja igenom när man jobbar i grupp. Det är meningen att man ska ha en idé som man själv tycker är skitbra, och sen ska de andra tycka om den idén, och så förstör de den idén, tycker man själv, på kort sikt. Det är exakt samma sak med demokrati. Det gäller att hitta ett mål som man tror man kan komma överens om som håller i längden. Allt annat är bara, man kommer bara sluta med att man blir frustrerad. Så de valen vi har försökt att göra var demokratiska, tycker vi. I alla fall så gott vi har kunnat. Och då har det inneburit att vi har varit tvungna att tacka nej till en massa erbjudanden genom åren. Därför att vi tar så lång tid på oss. Det är så fruktansvärt besvärligt att höra på allas åsikter, och alla ska tänka, och alla ska mejla nästa vecka, eller ringa imorgon, eller i övermorgon. Så på kort sikt så har vi förlorat tusentals kronor. Men som en biverkning av vår delade ekonomi så har vi blivit hållbara på kuppen. Mycket märkligt. Men 2007 så kände vi att bandet, det går på tomgång, det händer ingenting. Mellan 2007 och 2012, vill man vara taskig så kan man säga att Bob Hunds låtar var lika bra. Men den enda skillnaden var att medlemmarna blev bara äldre och äldre och äldre för varje dag som gick. Så vi bestämde oss för att nu ska vi föra över ord till handling. Nu ska vi inte bara sitta och ha en massa mesiga demokratiska beslut. Och vi ska inte bara dela på våra egna pengar, utan vi ska ta en risk. Vi ska flytta ut bandet till samhället. Så därför sålde vi alla våra instrument tillsammans med Skånes Auktionsverk. Och pengarna vi fick in på det var ganska marginella. Det var 150 000 spänn. De gjorde vi av med direkt. Jag säger inte på vad. Men vi insåg att vi kan inte lägga av heller. För det är för tråkigt. Alla andra band slutar ju göra comeback. Det känns inte som en utmaning. Så vi bokade konserter i alla fall. Med ambitionen att vi har ingen replokal. Vi har ingen manager. Vi har inget skivbolag. Vi har ingen turnébuss. Vi ska åka tåg. Vi ska åka lokalt. Och vi ska åka kommunalt. Och vi ska låna instrument på plats. Vi skickade ut en enkel önskelista till alla tidningar. Som, eller via olika sociala medier. Där vi skrev så här. Sångaren i Bob Hund är väldigt kort. Han behöver en stol att stå på. Han behöver en mikrofon att sjunga i. Han behöver en lång mikrofonslide för han springer hit och dit. Vi behöver två gitarrer. Vi behöver gitarrförstärkare, bas och så vidare. Dessutom, om vi får låna en kör, om det finns några ungdomar på plats. Och vi hade absolut ingen aning om hur det här skulle gå, men det visade sig att folk hade en massa saker liggande hemma i byrålådan eller på vinden. Så folk kom bärandes dit med instrument som vi fick låna. Och det var inte sällsynt att man fick komma upp på scenen och säga: hej, jag heter Doris och det är Mats spelar på min rosa Flying V-bas idag. Och det var, och vid något tillfälle tror jag till och med att några bandmedlemmar ville låna instrument av sina grannar innan de åkte iväg på turné. Men vi tyckte det var fusk. Man fick bara låna det på plats dit man kom. Så nu ska jag spela en melodi som handlar om grannsämja. Den kommer här. Nej, inte den, inte den. Nej. Tekniken är alltid nervösare än grejen. Så ja, den ska vi spela. Thank you.
klockorna stannar, alla springer. Grannar, vad är det som händer? Gästerna vänder vid min dörr. Granne, granne, du stolta hanne, du grillar i trappen och jag pillar på knappen. En annan granne har för mycket innanför västen. Snart kommer protesten i form av en larm. Sida vid sida slåss vi med varandra. Sida vid sida letar vi efter varandra. Grannar, era tår är så amma. Vem kunde drömma hur full du är och ramlar. Grannar, ni hör hur du skramlar. Ni hör jag famlar, svamlar, jag är grannen bredvid. Ett mirakel, slagbor mot kakel, mannen och frugan och barnen. Det var inte jag som satt upp lappen i tvättstugan. Ett par dagar för sent målen kom ett par dagar för sent, men mitt samvete är rent. De hittade en väska på centralstationen. De tog bort den. Låg det något farligt där i? Eller var det bara din gamla smutstvätt? Ett par dagar för sent, men mitt samvete är rent. Tack så mycket. Ja. Det var inte alltid så lätt då när man skulle låna saker. Vissa dagar, gitarristerna berättat att de låg vakna på nätterna, att de skulle ha dåligt ljud, och Jonas som spelar synt, han hade ju programmerat sina egna grejer, så det blev ju fruktansvärt mycket trassel. Och de skyllde allting på mig. Så fan, det är klart det är lätt för dig. Du har bara en jävla mikrofon och sjunga i liksom. En kväll när vi spelade i Borås så började sakerna gå sönder. Förstärkare gick sönder, gitarrsladdar gick sönder. Och publik, man var van då vid att det blev en sån här pinsam tystnad och att det är jobbigt. Och det tyckte alla. Och sen efteråt så var det, vi var jättedeprimerade då. Det var, vi bråkade i bandet och alla skällde på varandra. Men sen när man såg kommentarerna dagen efter, då förstod man att någonting hade hänt som normalt sett inte sker. Det stod så här: spänningen som uppstod när gitarrförstärkarna gick sönder. Det finns inget gitarrljud i världen som kan mäta sig med den spänningen. För det kom folk flygande från alla håll och kanter. För i vanliga fall så är det ju vårt fel. När vi kommer med våra dyra prylar och vårt turnébuss. Men nu var det Borås fel. Fattar ni? Det stod jävligt mycket på spel. Och sen blev det en helt ny typ av gemenskap när gitarristerna då äntligen hade fått i ordning grejerna. Och Bob Hund var tillfredsställd igen och de hade skrivit och hämtat och kört bilar. Och det bara flög grejer fram och tillbaka. Så säger en av gitarristerna, fan, vi kan inte spela nästa låt. Jag har tappat bort mitt plektrum. Och det hade han kvar. Det ligger i jeansen som är på hotellet. Men då uppstod en ny form av gemenskap. För det var någon som hade med sig ett plektrum. Så han fick det. Det här var den minimalistiska skalan. Men sen växte det här också. Bandet vägde plötsligt ingenting.
utan vi blev viktlösa. Och då ringde Malmö Opera och de sa så här, vi har hört att ni vill låna lite instrument. Så där, jo det stämmer. Ja, men vi har en hel operaorkester som ni kan få låna, det är 60 personer. Ja, men det går bra tycker jag. Ja, vi har lite lokaler också om ni vill kika på dem. Så Bob Hund fick låna hela Malmö Opera. Till slut så var vi 100 personer på scenen. Och vi fick låna restaurangen och göra en Bob Hund-middag. Så det enda som tog skada riktigt den kvällen, det var mitt ego. Så därför ska vi spela en låt som heter Ligg lågt. Och nu ska jag återanvända färdiginspelad musik. Så de ska få dela med sig av det som vi redan har gjort här. Så ska jag sjunga ovanpå det. Så Åkon, stötta mig nu. Som en apa med sin boll du repeterar. Lågt. Jag ska lära dig att ligga lågt. Ligg lågt. Ligg lågt. Jag ska lära dig att ligga lågt. Morgondagen framkomlig. Se till att hålla morgondagen framkomlig genom att ligga lågt. Ligg lågt. Ligg lågt. Jag ska lära dig att ligga.
Tack så mycket. Betyder den applåden att ni vill att jag ska sluta? Nej, okej. Okay. Någon minut till bara. Hittills har jag pratat lite om mig själv. Det är ju lätt hänt. Men de flesta känner ju till att Faust såldes... Vi byter ämne nu som ni märker. Faust, eller gör vi inte det? Det vet vi inte. Faust sålde sin själ till djävulen. Det vet ju alla, eller hur? Vet ni det? Mm, det är en känd historia. Men är det någon som kommer ihåg varför Faust sålde sin själ till djävulen? Ingen? Nej. Det skulle man kunna tro. Ja, ska jag berätta svaret? Eller ska jag låta bli? Jo, vad jag minns. När jag läste Goethe sist så var det för att Faust vill ha fri tillgång, obegränsad och fri tillgång till information. Det var därför Faust sålde sin själ till djävulen. Jag anser att eftersom vi ska inte prata för mycket dagens ekonomi, men det finns ingenting som driver affärer mer nu för tiden än vad information gör. Och information sprids först och främst genom språket, tycker jag. Bilder, ja, men språket, ja. Och det är egentligen det vi kan använda billigast, lättast mellan varandra. Så länge någon har ett slutsyfte med information, så länge någon tjänar pengar i slutändan av en utbyte med information, då finns det alltid en risk att man blir manipulerad. Men om till exempel någon kommer fram till dig på gatan och frågar om du vet var stadsbiblioteket ligger, så är det sällan att du ber någon betala dig för det där, utan ditt belöningssystem går igång för att du kan säga fram, höger, vänster. Det är det absolut mest aktiva sättet som jag kan komma på. Det är bara att prata med varandra, och ser ni någonting som händer, fallgrop, berätta om det. Här kommer det klart vatten direkt ut ur berget. Det går att dricka. Varsågod, ta det. Vi svenskar brukar ju prata väder. När jag var liten så skyllde man alltid på att människor som pratade väder var ytliga, för att de inte hade någonting annat att snacka om. Men nu eftersom alla går omkring med klimatångest, så kommer man så här i efterhand kan man tycka att vi svenskar, vi var de som brydde oss mest. För att vi har pratat väder från dag ett. Vi har alltid varit lite aktivistartade, eller hur? Så när man får nya bilder, nya historier, nya metaforer, då går allting vidare. Nu ska vi spela avslutningsvis någonting som för dagen är döpt till Håll morgondagen framkomlig, och håll för öronen nu, för nu ska jag ha lite roligt här i 3 minuter. Sen får ni göra vad ni vill. Tack så mycket. Nej. Inte den. Nej, inte den ska vi höra. Jag hoppas på nybörjartur livet ut. Vi hoppas på nybörjartur livet ut. Lär dig någonting nytt för fan. Ge dig på något du inte klarar av. Hoppas på nybörjartur livet ut. Ni som tycker det är för högt, skilj er själv. Go!
Låt dig inte stoppas, även om du är oskyldig. Lär dig någonting nytt och hoppas på nybörjartur livet ut. Snart är sagan slut. Tack så mycket. Nu är det upp till er.